Då har klockan slagit 21. Det här är Aktuellt. For the moment, we are heading to disaster. We are heading to a catastrophic development of not only climate change, but all the impacts of climate change in the life of the planet. FNs generalsekreterare Antonio Guterres i exklusiv Aktuellt intervju. Dansk folkomröstning, och enligt preliminära siffror säger danskarna ja till att delta fullt ut i EUs försvarssamarbete. Vi får rapport direkt från Danmark. Och så har svensk gästfrihet blivit en inte så smickrande snackis på sociala medier. Varför måste svenska barn vänta på rummet när kompisen ska äta middag? Ja, men vi vet inte om det är tillräckligt mat. Vi får väl skrapa fram något typ, och så känner man sig lite, vi har varit med om det. Lotta Lundgren från Historieätarna nyanserar bilden av den snåla svensken i vår studio. Välkomna ska ni vara till Aktuellt. Idag anländer stats- och regeringschefer, FNs generalsekreterare, världens miljöministrar, USAs klimatsändebud John Kerry med flera till FNs miljökonferens i Stockholm. Också klimataktivister som Greta Thunberg är på plats för att göra sin röst hörd förstås. FN-mötet inleds imorgon och det hålls i skuggan av kriget i Ukraina. Rysslands invasion har ju lett till att världens beroende av fossila bränslen har hamnat i fokus, men också gjort att klimatfrågan tycks fått lägre prioritet för världens ledare. Statsminister Magdalena Andersson träffade idag FNs generalsekreterare Antonio Guterres, och högst på dagordningen stod just kriget. The Russian invasion of Ukraine is a violation of its territorial integrity and a violation of UN Charter. The war must end now. We have the Russian aggressions in Ukraine. Before that, we had the pandemic, and ongoing and not waiting is the climate crisis. And of course, we have to be able to handle all these crises at the same time. Konferensen i Stockholm hålls med anledning av att det är exakt 50 år sedan världens första miljömöte genomfördes. Och det just i Stockholm. Frågan är vad konferensen kan leda till. Aktuellt fick som enda redaktion i Sverige idag en intervju med FNs generalsekreterare Antonio Guterres. Och vi ska strax lyssna på vad han sa om kriserna som pågår runt om i världen. Men först en tillbakablick till året 1972. I declare open the United Nations Conference on the Human Environment. FNs första miljökonferens 1972 var historisk. Nu skulle man äntligen börja prata om hoten mot vår planet. The interrelated problem areas of population, poverty and pollution. Men knappt ett ord sades om dagens stora miljöhot, den globala uppvärmningen. För 50 år sedan pratade man om annat. Man har lyckats fridlysa valen på den här FN-konferensen i 10 år. Så varför inte också människan? Men det skulle inte dröja länge förrän världen fick lära sig ett nytt ord. The dangers of the so-called greenhouse effect. Och idag vet de flesta att det går åt fel håll. Jordens medeltemperatur ökar år för år. Och utsläppen av växthusgaser följer en liknande kurva uppåt. En kurva som, om det inte ska gå riktigt illa, måste vända neråt inom 3 år, meddelar FNs klimatpanel. Som i april rapporterade att koldioxidutsläppen aldrig varit större än nu. You have stolen my dreams and my childhood. Ja, de senaste åren har många varit besvikna, för 2015 hade ju hoppet tänts. L'accord de Paris pour le climat est accepté. Mot alla odds hade världen enats om att hålla temperaturökningen långt under 2 grader och att sträva efter att begränsa den till 1,5 grader. Men optimismen falnade, och bara det senaste året har det mest låtit så här. Tyngsta klimatrapporten hittills presenterad idag. Planeten jorden är varmare än på 100 000 år. Alarming new reports that the climate crisis is getting worse. Utsläppen måste vända ner om bara 3 år för att världen ska klara. The jury has reached the verdict and it is damning. Och så följde ett stort krig i Europa.
vilket lett till att miljöarbetet på många sätt prioriterats ner. Blockaden mot rysk olja och gas har visserligen gjort beroendet av fossila bränslen tydligt, men kompenseras på många håll med att miljöskatter sänks. Ukraina var en av världens stora livsmedelsexportörer. Matbrist hotar nu fattiga länder som redan drabbats av klimatförändringar. Och så har vi de viktiga samtalen mellan världens ledare, de som behövs för att lösa klimatproblemen. Idag pratar man snarare om vapen, kärnvapenhot och sanktioner än om miljö. UN Secretary General Antonio Guterres, thank you so much for joining us. It's a great pleasure. The world is facing a number of global crises at the moment, and let's start off with the Russian invasion of Ukraine. What is needed in order to end the war? Well, the easy way to end the war is if the ones that invaded the other country would stop and go back. But I am naive, but not as naive as believing in that possibility. So unfortunately, I am not optimistic about the possibility of ending the war soon. But you recently met with Vladimir Putin. Is there anything that will make him listen? Well, I think he listens. The question is not whether listening or not. The question is whether or not he will decide to change what has been conducted until now. And I'm not optimistic that that will happen in the immediate future. So far, the Security Council has failed to pass any resolution condemning the war, obviously due to the Russian veto. Can the UN play a part in finding a diplomatic solution? Well, the Security Council is not the UN. It's just part of the UN. You have the General Assembly, and the General Assembly has approved already 3 resolutions in relation to the war in Ukraine. And on the other hand, there are the good offices of the Secretary General. There are different initiatives that can be taken by different member states. So, and then there is all the humanitarian work done by the UN agencies. I mean, in the Ukraine, there is now a full mobilization of the UN to support Ukrainian people. So, unfortunately, I'm not hopeful that the Security Council will be able to come to any conclusion in relation to the UN, to the Ukraine. But there is a lot the UN is doing from the General Assembly to our humanitarian agencies. Vital grain exports have been stopped due to the war, as you're talking about. And Russia says that the only way to prevent a food crisis is that the sanctions towards Russia should be stopped. What's your take on that issue? Well, in situations like this, when a complex negotiation is in place, every party tries to, I would say, express their own point of view or their own perspective. What we are now trying to do is work seriously with all the relevant parties in order to allow for the Ukrainian grain to be able to be exported through the Black Sea in safety and security and without undermining the security of the Ukraine, and simultaneously that the fertilizers and the food produced by Russia that are badly needed also in the developing world can have access, unimpeded access to the global markets. This is a complex group of negotiations. We are working hard to try to achieve results, and one thing I can guarantee, I'm not going to say anything to undermine what I'm doing. Some say that Putin is able to finance his war thanks to EU payments for Russian fuel, and EU will now partially ban Russian oil imports. Do you think EU has to be tougher? Do we need sanctions on gas as well?
Well, I think the problem is not whether sanctions can be put in place or not for a political decision. I think the question is the question of the dependency of the European Union on Russian oil and gas. And that is a matter of fact. And that is what, to a certain extent, is creating the conditions that you referred. In what way is the war jeopardizing the world's target on keeping the global warming under 1.5 degrees? Well, whenever the world is, with good reasons, obsessed with one problem, sometimes there is less attention to other problems. And it is obvious that in the global public opinion, there is today a less clear sense of urgency in relation to the climate, even if the objective data show that the climate crisis is getting worse and worse. On the other hand, I think this war has proven one thing very clearly, is that the dependence of so many countries of fossil fuels is a suicidal approach. So everything must be done to reduce the dependency of the world in relation to fossil fuels. We see how the high prices of oil and gas are creating dramatic problems in the developing world. So let's learn with this lesson, and let's make sure that there is massive investment in renewables for this kind of problem not to be repeated in the future. Tomorrow, Stockholm Plus 50 starts, but listening to you, is it really another climate conference that we need? Now, we need climate conferences, and we need clear decisions by governments, by companies, by banks and other financial institutions, and by each one of us, in order to change the course. For the moment, we are heading to disaster. We are heading to a catastrophic development of not only climate change, but all the impacts of climate change in the life of the planet. We need to change course. But aren't you worried that another conference that we will hear pretty words, there will be lots of talk, but no action? Well, as a matter of fact, this conference comes in direct link with the recent conference in Kenya, when the conference related to the UNEP that was created in Stockholm 50 years ago. And in that conference, a few very important decisions were taken. For instance, in relation to plastic pollution. We live in a wonderful city, close to the sea. To see our oceans being attacked in such a brutal way as we see today, with overfishing, with plastic pollution, with the climate impacts, it's something that it's very important to change. And exactly the conference that is linked to this conference took a very important decision to move for a convention to forbid the use of single-use plastics. So conferences are important, but conferences in themselves do not solve the problem. Conferences need to be followed by action, by implementation, by doing the right thing. And so far we've seen too little action. We've seen a lot of talks. There is some action, there is some talk. We need more action, and the talk that is necessary for that action to be possible. Mr. Secretary General, thank you very much for talking to us. Appreciate it. It was a pleasure. Thank you. Här finns nu vår klimatkorrespondent Erika Bjärström. Vad svarar du på frågan som jag ställde till Guterres? Behövs det ännu en konferens? Vad som inte behövs och vad världen inte behövde var ytterligare en talkshow om klimatet, för det är ju det som det här är. Det behövs konkreta beslut och åtgärder. Och jag pratade med ganska många inför den här konferensen, högt uppsatta klimatforskare också utomlands. Och bilden är väldigt samstämmig. Man tycker att man har varit sent ute från regeringens sida. Den är hafsigt förberedd, till och med pinsamt var det någon som sa. Det är ju inte särskilt ofta som Sverige står värd för en FN-konferens. Och intrycket är
är att man ganska mycket har velat sola sig i glansen av ett socialdemokratiskt initiativ då, som ägde rum för 50 år sedan. Vad man hade kunnat göra var att lägga ett djärvt förslag, till exempel ett stoppdatum för kolet, och då skapat en allians här i Stockholm kring det förslaget, kallat det för The Stockholm Declaration. Så kunde man ha stoppat ner det i portföljen, tagit med det till COP27 i Egypten och kanske på det sättet kunna knuffa fram de här ganska sega förhandlingarna genom att skapa liksom en grupp kring ett sådant förslag. Men om vi kort går tillbaka till 1972, det handlar mycket om det vid det här mötet. Hur mycket har hänt under de där 50 åren egentligen? Alltså sammantaget är läget mycket, mycket värre idag än det var 1972. Det som har hänt är att de giftiga utsläppen i skorstenar till luften och till vatten, delvis framförallt i västvärlden, har gått ner något. Men sammantaget, plasten i havet som Guterres pratade om är ett jätteproblem. Artutrotningen är svindlande, dramatiska siffror. Och sen har vi också förstås då uppvärmningen som enligt IPCC nu har nått 1,5 grad om man mäter på land. Inte jorden totalt, men om man mäter på land. Och jag måste säga, när jag lyssnade igenom hela Olof Palmes tal från 1972 så fick jag en chock. Därför det är ett linjetal som hade kunnat hållas idag. Han sa det är bråttom. Han pratade om vikten att kompensera de fattiga länderna och deras rätt till utveckling. Och det här sätter i blixtbelysning vad man väldigt mycket nu diskuterar idag. Och det är just politikens bristande förmåga till en adekvat respons. Men vad krävs till den då? kris som fortfarande pågår. Jag vill bara säga det här. Vad som också pågår nu här i Stockholm är parallella seminarier där man nu på allvar pratar om sabotage i nästa steg. IPCC-forskare hotar att lämna FNs vetenskapliga panel därför att politikerna agerar inte. Så att det är ju liksom en demokratisk fara om man liksom vidgar bilden, det som sker nu, eller inte sker. Men vad behövs då för att det faktiskt ska hända någonting? För att det inte ska bli utomparlamentariskt? Så länge det saknas politiskt ledarskap så är min bedömning att ingenting kan hända. Men därmed sagt så är det också så att alla lösningar, tekniska lösningar finns för den gröna övergången. Forskningen är kristallklar. Det finns uträkningar till och med på notan vad det skulle kosta med en sorts grön global Marshallplan. 3 500 miljarder dollar årligen fram till 2050. Alltså detta är görligt. Istället, vad gör regeringarna? Jo, enligt IMF så lägger de nu 6,8% av det globala BNP, 6,8% i subventioner till fossilindustrin, vilket bidrar till det här långsamma kollektiva självmordet som Guterres pratade om. Så att jag tycker det ska bli väldigt spännande nu att försöka följa vad som ska kunna bryta det här dödläget. Vi följer det. Tack så mycket, Erika. Katja. Tack så mycket.